och kväll. Alla mina gåprenumeranter, hoppas att ni har haft en bra kväll. Jag vill bara säga att tack så mycket för den där goa supportvideon från dig, Sara Nordin. Det var bra att du visade vad du filmade med. Jag har också en sån här stativ. Det är den som telefonen står på just nu. Sen vill jag ta upp det där att jag inte vågar då filma ute, för jag tycker att det är jag tycker att det är lite pinsamt. För att jag tycker det är pinsamt vet jag inte varför. Jag vet inte varför jag inte tycker om att filma ute. Det kanske för att bero på att folk kommer att tycka och tänka att jag är helt dum i huvudet här uppe. Att då tycker att jag är knäpp. Men jag vet inte när jag vågar göra det. Och sen sen om mitt liv vet jag inte vad jag ska berätta. Ni får helt enkelt fråga här nere i kommentarsfältet. Lite frågor. Ställ lite frågor i kommentarsfältet, så ska jag väl försöka besvara era frågor så fort jag kan. Om ni vill veta lite om min barndom och sånt där. Sen vill jag att ni ska gå in på min YouTube-kanal och in och prenumerera. Gilla, dela, prenumerera. För jag fick ju att jag förlorade mina 600 prenumeranter. Jag tycker det är så jävla tråkigt att de ska gå ner. Det är så jävla respektlöst att ni bara går ner. För att jag försöker kämpa mig uppåt. Så att jag får 700, men det gick ju inte. De gick ju bara ner. Det är helt otacksamt, eller vad fan det heter. Jag ska kanske en nyhet för er kanske. Jag ska köpa ett helt nytt Nintendo Switch Lite nu på fredag. Antingen blir det en gul eller blå eller grå heter det. Jag får se vilken det blir. Det kanske blir den blåa. Så får jag se om det kanske blir någon Pokémon-spel, jag vet inte. Men som sagt, gå in och gilla och dela och prenumerera på min kanal. Så får jag mycket kärlek. Och många tummar upp på den här videon. Men nu ska jag gå och ta lite mackor och nå dricka och kolla på Yu-Gi-Oh! Ni som inte vet vad Yu-Gi-Oh! Är för något, det är en serie, eller barnserie, som gick på TV för ett tag sedan. Det handlar om en kille som fick ett millenniumpussel av sin farfar. Det handlar om att de ska spela kort med varandra så att de vinner. Den är faktiskt bra, tycker jag. Men nu ska jag avsluta den här vloggen. Så hörs vi till nästa video. Men glöm inte vad jag sa nu. Men så hörs vi. Glöm inte gilla, dela och prenumerera. Så hörs vi. Hej då!